Sandras femårsdag säger pappa Per ungefär: ja, mamma är på jobbet. Hon kan inte vara här. Då berättar Sandra om en plan hon haft ett tag. Pappa tycker bestämt: det där är bara dumheter, säger jag. Jaha, så här är huset. Yes, vad tror du? Jag vet inte, jag har ju nyss kommit. Ja, men första anblick. Vi får väl kika där inne. Jo, angående det, jag har ingen nyckel. Hur har du tänkt att lösa det då? Farsan ut och cyklar, han kommer när. Det är väl ditt hus? Ja. Eller, det är farsans, men alltså, jaha. Okej, okay. Men varför står jag då här och pratar med dig? Då är det han jag ska göra affärer med. Du har varit med förr alltså. Jag menar bara att du verkar vara mogen för din ålder. Har du varit med många killar? För du är väl ingen oskuld, va?